Och vi börjar, oj det här min son, det här är en lätt runda. Vi kan till och med bara raka vägen in, för det här är ju förstås slottet, om ni inte vet det redan. Vi ska lägga marken i princip i linje med det här huset, så att vi sätter den där. Jag vet inte hur mycket fel man får ha, men i det här fallet fick vi 4 meter ifrån, vilket är helt okej. Vi kör nästa runda och hamnar då. Det här skulle jag säga var Djurgården om jag skulle gissa, så att vi kan ju redan nu gå dit. Vi kanske är här. Jag ska se om jag ser någon skylt här. Af Pontins väg. Ja, det är vi. Okej, okay, då kan vi line up lite med huset där och trycka där redan nu. 5000 poäng igen, 5 meter, det är fortfarande okej. Okay. Tyvärr är jag jättedålig på namn, men där har vi en Coop. Det är ju intressant. Norrtullsgatan, då är vi ju inte på Södermalm. Då är vi, där har vi den där skolan, ja. När man sjunger, tror jag. Norrmalmskyrkan. Så att jag tror att vi är på Norrmalm. Jag har nog sämst koll på Norrmalm. Okej, vi är vid Odenplan. Det tog ju lite väl lång tid. Ska vi se, vi hade Vanadisvägen. Just det, jag var ju för fan där igår. Pinsamt. Vanadisvägen och sen var det Norrmalmsvägen. Känns väl mer logiskt. Vi säger att vi är där och boom. 9 meter lite längre bort, men 5000 poäng förstås. Jag är ett jävla geni. Nästa runda. Det här är mot Alvik. Det är till och med Alvik. Det är inte mot Alvik. Jag tänkte att vi var närmare Brommaplan, men vi är verkligen vid Alvik. Jag skulle säga att vi är där. Vi säger där och boom, 9 meter igen. 5000 poäng igen. För att det är bara så det är. Okej, nu har vi hamnat. Hammarby Sjöstad heter det. Men då är ju frågan, var... Det här är alltid så svårt. Jag har jätteproblem med att hitta exakt, för allting ser likadant ut i Hammarby Sjöstad. Båtbyggerigatan. Okej, okay, så vi är på sista liksom vägen här skulle jag säga då. Väver Joho någonting. Jaha, så att vi är där. 4 meter, 5000 poäng. View summary 25 000. Obviously, var ganska obvious att vi skulle få det.